vi lever i ett kemikaliesamhälle och då använder vi kemikalier som kan hamna i dricksvattnet. Vi jobbar ju mycket med både livsmedel och dricksvatten, men just dricksvattnet är extra viktigt eftersom att vi är så beroende av det och vi dricker samma vatten i princip varje dag. Det var ungefär för 1,5 år sedan så fick vi ett uppdrag att titta just på hur mycket perfluorerade alkylsyror har vi i blod i Sverige då. Och då såg vi att vissa av de här ämnena så gick halterna upp och det blev vi lite fundersamma på. Vad beror det här på? Kan det tänkas vara så att grundvattnet är förorenat? Och då fick vi en träff där det var klart förhöjda halter. Ja, man kan ju säga som så att fyndet var en startpunkt för att försöka få ihop ett projekt där man inte bara ska titta på de här ämnena utan man ska försöka och se, finns det nya oupptäckta ämnen i dricksvatten som kan bli ett problem, hälsoproblem i framtiden och som kan hota dricksvattenförsörjningen. Jag heter Karin Wiberg och jag är professor i organisk miljökemi här på Institutionen för vatten och miljö på Sveriges lantbruksuniversitet. Projektet Safe Drink började med att en kollega till mig, Agneta Oskarsson här på SLU, hon kontaktade mig om att hon såg att det behövs forskning kring dricksvattenkvalitet och metodik för att upptäcka risker med kemiska ämnen i dricksvatten. Ja, jag heter Agneta Oskarsson, är professor i livsmedelstoxikologi på Sveriges lantbruksuniversitet. Och det som är nytt i det här projektet är ju då att vi kombinerar två olika områden. Vi förenar kunskap om kemisk analys med ny kunskap om hur man kan mäta skadliga effekter av ämnen. Och här har vi kranvatten som vi analyserar. Och här kommer då vattenprovet in och passerar den här adsorbenten och det där fastnar då de kemiska ämnena i den här adsorbenten så att vi får en koncentrerade kemiska ämnen just i den här biten. I ett annat skede så gäller det då att gå in väldigt noga på vad är det i den här lilla halvmilliliter av vatten som vi har. Och bara för att man då hittar kemiska ämnen i dricksvatten så behöver ju inte det betyda att det alls är någon risk med det. Därför måste man ha en annan del i projektet som tittar på just den biten då. Ja, vi gör cellbaserade effektstudier, vilket innebär att vi har oftast mänskliga celler som vi odlar och så utsätter vi dem för ämnen och i det här fallet då koncentrerade dricksvattenprover så kan vi mäta olika typer av effekter. Så vi mäter till exempel hormonstörande effekter och vi mäter allmän toxicitet och vi mäter oxidativ stress och vi mäter också effekter på arvsmassan. Och om vi upptäcker att ett prov har en inneboende förmåga att skada celler, vilket innebär en risk också då för människor, då går vi vidare. Så går vi tillbaka till provet, delar upp det i massa små bitar och går tillbaka och testar vilken del av provet är det som är farligt. Och så på det viset kan vi ringa in ett problem. Idag har vi helt nya möjligheter skulle jag vilja säga att förstå och undersöka de här problemen med hjälp av ny teknik som vi har både inom kemisk analysområdet och vad det gäller mätningar, undersökningar av toxiska effekter. Så det är väldigt positivt att det finns forskare i Sverige som försöker att ta fram metoder där man kan då identifiera nya möjliga faror då för dricksvattendistributionen. Och också ta fram metoder att kanske rena bort de här så att man kan bli av med dem. Så att det är ju en jätteviktig forskning som pågår inom Safe Drink.